För inte så länge sedan fick jag ett e-post ifrån min moster. Det innehöll ett brev som min mormor hade skrivit. Det var händelser ur hennes liv som hon hade skrivit ner innan hon gick bort. Och hon har beskrivit hur hon gick i söndagsskola i Viresjös missionshus. Hur hon konfirmerades vid 14 års ålder. Hur roligt hon tyckte det var att gå på ungdomsmöte och väckelsemöte i Röds missionshus. Och när hon beskriver sina tre barn så skriver hon: tänk vilken underbar nåd av Gud. Och hon slutar sitt brev med en mening som jag ville läsa upp här. Men det är ju skönt att få lämna allt i Guds händer. Och att jag av nåd får vara redo till hans möte varje stund. Hjälp mig att vila trygg och stilla blott i dina löften, Herre kär. Tänk att få ha en tro på Jesus som en naturlig del av livet. Hela livet. Det är precis så jag önskar att min tro skulle vara. Att den ska få vara med mig i vardagen. Att den inte är sedan som högpresterande och komplicerad. Utan den ska få vara en naturlig del av mitt liv. Det är också det jag önskar dig som lyssnare. Att du också skulle få ta del av och känna tryggheten i att ha en vardagstro. Att ha en Gud som alltid är med. Gud är inte svår att nå. För han vill vara med i våra liv, både i glädje och i vardag. Och jag skulle vilja läsa ett par verser från psalm 145 som lyder: ditt rike står i alla tider. Gud håller sina löften, kärleksfull i allt han gör. Jag tycker det här sammanfattar lite mormors brev. Det varar ifrån släkte till släkte. Det har gått ifrån släkten innan min mormor och det har fortsatt vidare. Och mormor hon skrev att hon vilar på Guds löften. Och här står det att Gud håller sina löften. Det är stort att få ha med sig i sin vardag. Tung att gå, vännerna är
för du har den väl.